Yes. Fan vad bra. Fan vad nöjd jag är. Vad är du så glad över då, Pata? Ja, men det är skitbra. Är det? Vadå? Ja, men det är kanon. Vad? Nej, men det är ju det att jag har fått mitt nya 5.1-system levererat och klart. 5.1? Installerat och klart. Pata. Va? 7.1 ska du ha. Va? 5.1 är yesterday's news. 7.1 ska du ha. Det är standard idag. Alla biografer har 7.1. Du har skidhögtalare också. 2 frontar, center, 2 back, 2 sido. Det är 7. Subben då? Punkt 1, Pata. Jag vet. Häng med i matchen. Jag vet. Sitta på ett 5.1-system. Ja, sorry. Men jag har ju forskat på nätet om de bästa 5.1-systemen. Ja, men det är inte tillräckligt bra, Pata. Du har missat det Fains Delta. Du har missat det som gäller nu. Står det här på sajterna? Ja, men det är bara att kolla på de surround receiver som du köper idag. De har ju stöd för True HD-ljud och sånt där. Jag vet det! Ja, vad har din då? Sitter du på den där stärkaren? Det är klart att den klarar bara av 5.1. Den är ju osäljbar nu! Ja, det är klart. Du kan slänga ut den på blocka, men du räknar inte med att få så mycket tillbaka. Det är bara att börja samla igen. Det är bara elskrot av skit. Ja, när du får ihop pengar till något nytt, då är det säkert 12.1, vet du, Pata. Och jag som hade beställt guldpläterade interconnect-kablar. Är pengarna i sjön, Pata? Från Japan? Är pengarna i sjön, Pata? Jag vet det. Vad ska jag säga till grabbarna på foran? Du kan inte gömma det. Du får säga som det är. Du har gjort en tabbe, en dundertabbe till och med. Jag vet det!